4, 3, 2, 1, kör! Lite höger här framme. Och vänster. Och höger. Och ner här och sen höger över krönet här uppe. Och höger ner här nu. Och vänster. Vänster fortsätter och höger efter krön här. Höger, höger. Höger. Rakt över krön. Och höger. Och vänster, in inne. Och vänster. Och höger. Och vänster. Och vänster, upp. Fortsätter, fortsätter, fortsätter. Fortsätter. Och röta ut här. Lite vänster här nu. Och höger. Höger lite över krön här nu. Och igen. Höger över krön. Vänster över krön. Kommer en höger här i vägbytet sen. Höger här. Höger, höger. Höger här, höger, höger. Ja, och så varning, hus, tätt ytter här nere sen. Vänster, vänster. Här kommer huset. Höger, höger, höger. Och där rakt här nu. Sen lite höger efter krön. Höger igen. Rakt. Vänster. Vänster, vänster. Vänster här efter. Vänster, vänster. Vänster, vänster, vänster. Höger. Höger. Höger lite över bro. Höger här nu. Lite höger igen här nu. Vänster. Vänster, vänster. Vänster. Och rakt. Lite vänster upp. Och sen vänster över krön. Ja, det är på. Höger. Och vänster upp här nu. Och höger efter krön, höger. Vänster. Vänster över godsplan här. Och höger. Längst med staket. Vänster efter krönet här. Ja. Och höger. Vänster. Och så kommer en höger vid vägbyte här nere sen. Höger här nu. Ja. Vänster. Och höger ner här nu. Höger ner. Höger, höger, höger. Höger, höger, höger. Ja. Och vänster. Lite vänster uppe här nu. Vänster, vänster, vänster. Och höger ner här nu. Höger. Höger. Och vänster här över krön. Ja. Och vänster upp här nu. Fortsätt. Höger och vänster. Lite höger, vänster, förlåt, förlåt, höger, vänster, höger ner här nu, höger, höger, och vänster, vänster efter lada. Höger ner här nu, pass på, höger, hårnål här nu. Och höger, och vänster. Lite vänster. Vänster och höger. Rakt. Rakt upp. Lite höger. Höger, höger. Höger. Nu kommer höger och vänster. Sen höger och vänster igen här nere nu. Höger. Vänster. Höger. Rakt. Vänster lite. Och höger här nere nu.
vänster upp, vänster upp. Vänster, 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 vänster igen. Och bak, och sen kommer en vänster vid vägbyte. Höger, höger här ja. Vänster, här nere kommer vänstern. Vänster. Ja, nu har du bra flyt. Höger. Lite höger och sen vänster. Lite höger här nu, höger här nu. Ja. Höger och vänster här nu, vänster, vänster. Vänster, vänster, fortsätter. Höger upp här. Rakt. Rakt och sen vänster. Vänster, höger, höger, höger. Höger igen, höger igen. Fortsätter nypa här ja, och vänster. Vänster, vänster ja, vänster. Och höger. Och vänster. Vänster, vänster, vänster. Och höger. Och vänster. Och höger. Pass på högen här. Och vänster efter krönet här. Och mål. Fan vad det svänger. Ja.